Välkomna in i kodsnackstudion. Till Kristoffers nya inspelningsutrustning. Jag har köpt ett nytt stativ till min mikrofon. Mm. Det var på tiden. Och det är guld värt. Ja, det är guldprisat. Det är guld värt. Ja, jag har köpt det officiella, vad är det? Bordsstativet, va? Ja, precis. Alltså det är som ett riktigt stativ. Det jag hade innan var ett billigt liksom, mikrofonstativ som man har när man står på scen. Som inte har så jättemycket justeringar och inte har liksom dynamisk justering, om man ska säga. Det är statiskt typat, inte dynamiskt typat. Så att man kan ställa in det hur man vill ha mikrofonen och skruva och ratta och så sen är det så. Och vill man byta inställning så måste man skruva och ratta och dra i delar. Och så tar det ganska mycket plats och det står på golvet och det välter om man råkar knuffa på det för att det är topptungt och så vidare. Men nu har jag ett riktigt bordstativ med fjädring så att man kan placera mikrofonen exakt där man vill ha den och så stannar den. Det är... Och när man inte vill ha den där så kan man flytta. Ja, det är underbart. Så det är inte riktigt, så det är riktigt lyft. Det är väl samma som, precis samma som modell som jag har. Mm. Ja, precis. Ja, det är fint. Så att det fick vara värt priset. Ja, det... Det är så, som vanligt liksom, när man är dumsnål när man ska köpa saker för första gången tycker jag liksom, det är ju, kostar väldigt mycket. Jag köper det här jättebilliga istället. Så får man äta upp sig. Men ja, det är i alla fall inga jättestora pengar man ersätter sen när man byter upp sig. Men, nej, det känns alltid sådär. Ja, jag vet att jag kommer ångra det här. Men och så ångrar man sig direkt. Alltså, ja. Sen var det ju också så, vi visste ju inte när vi började, så visste vi inte riktigt hur många avsnitt kommer det bli. Kommer det bli ett eller kommer det bli två? Det var väl lite grann. Ja, och redan på två börjar man känna utdelning. Halva priset per avsnitt, liksom. Det är fantastiskt. Ja, du gjorde ju rätt. Du köpte ju rätt. Ja, det är nästan första gången i mitt liv som jag har gjort ett sånt rätt inköp från början. Jag visste att jag borde och så gjorde jag det också. Det är sällsynt. Ja. Men det är kul. Det är kul att man lyckas någon gång. Mm. Ja, så att får se. Tobias är på semester. Mm-hmm. Jag är också på semester. Imorgon så åker jag till Litauen och tittar på bredbandet. Ja, tydligen så Litauen är alltså världens mest bredbands uppkopplade land. De har 100% genomslag på fiber. Det är ju rätt underbart. Det är rätt häftigt. Så ja, vad ska vi prata om idag? Ja, förra gången så när inte du var med, senaste avsnittet så pratade vi ju utifrån en artikel om att orka hänga med som utvecklare och så vidare. Om Ed Finklers minskande motivation att lära sig nya saker. Ja. Och det har skrivit lite mer om det. Samtidigt, nu i veckan, det kom lite fler funderingar kring det. Jag läste precis en artikel av Matt Gemmel, om du vet vem det är. Jag känner igen namnet. Han är lite så småkänd i Apple-kretsar. Jag har tänkt på någon som utvecklare som skriver om utveckling. Men han följde upp, han kommenterar på den här diskussionen utifrån sitt perspektiv nu. Och det perspektivet är att han har slutat som utvecklare helt. Och istället så skriver han på heltid. Jaha, alltså skriver böcker? Mm. Eller böcker och artiklar. Han jobbar på sin håller på att bli klar med en roman och han skriver artiklar och så också. Men så han skriver om det här. Att han kände att han hade upplevt den här hänga med stressen eller hänga med oron på nära håll eftersom när han jobbade med det. Och nu har han inte ens öppnat ett IDE sen i december. Och det han var mest förvånad över var hur snabbt det hade gått att lägga det bakom sig och känna att man inte behövde det längre. Det verkar mest vara någon slags stor lättnad över att jag kan hänga med lite i de här grejerna på fritiden, men bara så mycket jag känner för. Ja. Nej, jag kan också, jag känner igen det där stressen. Jag har den också ganska mycket. Att det problemet man ska säga med programmering är att allting är ju så svårt. Allting är så djupt. Det tar sån tid att sätta in. Ja. Så att, ja.
liksom, jag hittar nya projekt varje vecka som jag känner att liksom, ah, det här vill jag prova på. Så börjar jag gräva i det och så liksom, finns det inget. Nej, men det är ju så. Det är som att försöka läsa hela Wikipedia. Ja, det går inte. Men exakt. Och det finns alltid en oändlig mängd saker som man kan göra. Och dessutom så kan man i teorin bli bra på allihopa också. Så att man vet att om man hade energi och fokus för varje given sak så skulle man kunna göra den riktigt bra. Men istället blir det att man rycks ju mellan tusentals grejer. Men jag menar, jag är ju inte sugen på att lägga av mig och koda eller någonting sånt. Men jag kan absolut leva mig in i en sån känsla av att kunna lägga någon sån grej bara bakom sig och säga nej, nu ska jag inte pyssla med det här mer och sen bara göra andra saker istället. Jag kan tänka mig att det är en väldigt, om man går in i det frivilligt så är det nog en väldigt liksom spännande, energigivande känsla och väldigt skönt. Ja. Alltså jag tror att jag bara är fel slags person. Jag tror inte jag skulle kunna göra någonting. Alltså jag har tänkt på det, att liksom, det finns ju de som är jättebra på en grej. Att liksom, hela deras liv är fokuserat kring den här grejen. Och jag skulle vilja vara det på sätt och vis. Jag skulle vilja ha liksom en grej som är min grej. Att liksom, jag är en mästerkock och allt jag gör är liksom relaterat till att laga mat och bli en bättre mästerkock. Men å andra sidan så jag tycker om det här och liksom peta och påta i olika saker. Och jag tycker om att testa och liksom göra en hemsida eller göra ett spel eller skriva ett program för att hantera ljud eller skriva ett ritprogram. Liksom alla de här små projekten som jag håller på med, petar och påtar med och liksom olika programmeringsspråk och hitta på nya programmeringsspråk. Och ingenting blir ju någonting, men jag vet inte, alltså min dröm, om man säger så här, att liksom, vad skulle jag göra om jag hade liksom finansiell trygghet och jag behövde inte jobba för att tjäna pengar? Så då skulle jag hålla på med precis de grejerna också. Jag skulle hålla på och påta med massa grejer jag aldrig brukar. Och jag tror jag skulle vara precis lika stressad och liksom känna lika mycket press att liksom, herregud, nu när jag har all den här tiden i världen, då måste jag ju nu måste jag ju kunna göra något av det här. Så jag tror inte det skulle hjälpa. Jag tror inte liksom min situation skulle bli bättre. Men om jag inte höll på med det, då tror jag skulle bli deprimerad också. Jag vet inte riktigt om det. Men jag känner igen mig i alla de sidorna också. Ja, men jag kan känna ibland att det är stressigt att hålla på och läsa Twitter och Hacker News och allting som följer med. Ja, men följer med och liksom, när det är VVDC så är det 100 nya videor. Då vill man se alla de där 100 videorna. Det har man inte. Nej. Så blir man stressad över det. Ja. Men samtidigt så den här stressen är ju liksom kopplad till det här positiva att man är intresserad av någonting. Ja. Det kommer ju av att man är nyfiken och vill lära sig saker. Så att jag har svårt att se hur man ska kunna koppla isär. Ja, nej, men det är så som att ha en jättelång lista över böcker som verkar jättebra eller filmer som verkar jättebra eller spel som verkar jättekul. Det är ju att man skulle vilja hinna med alla dem. Det är ju en del av ens personlighet, en del av det som, alltså när man väl har tid med några av de grejerna så är det ju något som man får ut väldigt mycket av. Så jag menar, om man kunde stänga av alla sina, ja, det är ju någon slags driv att lära sig mer och att göra mer, fler saker. Om man stängde av det, då skulle man ju bli deppig om något. Men det är alltid det där, det är alltid så, det är bara korta stunder som man känner att man har någon slags balans mellan att kunna släppa taget lite och inte känna att man måste följa med allting och att ha varit med något tillräckligt mycket för att få ut något av det också. Man inte bara sitter och liksom hoppar mellan saker. Där man försöker stänga av Twitter i 10 minuter då och då. Ja. Det är svårt att tänka sig tillbaka till hur det var när jag började programmera, när du började programmera, då internet inte var på hela tiden. Och även när man hade internet så fanns inte liksom, man kunde söka efter saker, men det fanns inte det här konstanta liksom att saker bara trycktes på. Det känns som att man kunde fokusera bättre. Ja, jag tror inte att jag kunde det. Det finns ju som bredd i, alltså jag höll på att lära mig spelprogrammering och jag laddade ner liksom allt jag kunde hitta på hela internet om spelprogrammering. Och så skrev jag ut det och stoppade in en stor pärm. Så hade jag min stora perm och den liksom bläddrade jag och strök under sånt och så här. Och det var ju liksom härligt att kunna göra, alltså det var liksom en fin grej så där. Men
jag föredrar ju hur det är nu, där det finns så mycket information där ute att det är helt omöjligt att skriva ut, ja, och stoppa det. Ja. Liksom, det finns inte så mycket permar så att man ska kunna göra det. Jag, tur väl det. Jag tycker ändå om den, att liksom varje dag kan jag lära mig något nytt. Så. Ja, men det finns ju alltid något nytt där ute. Någon mer aspekt av det som man redan kan, eller någon helt ny grej man hade tänkt på. Mm. Och jag kan ju tänka att innan jag hade all den informationen fanns tillgänglig för mig, det kanske inte var riktigt på samma sätt, men nu kanske man ger upp för att man blir distraherad av något annat. Men förut, när jag nådde till samma distraktionspunkt, då kände jag nog att nej, det finns inte så mycket information här, jag kommer inte vidare. Nej, och så gjorde man något annat ändå. Så jag var nog inte en mer koncentrerad människa då. Möjligen är jag lite bättre nu för att jag funderar mer över det och försöker göra något åt det. Med jämna mellanrum. Sen tror jag också att det är lätt att fastna i ett slags tänk om att allt är en hierarki och en tävling. Att man måste vara bäst. Mm. Eller liksom så här, att man, det är på något sätt att man måste mäta sig med andra. Och att programmeringskunskap är liksom en enda dimension. Det är en enda variabel. Mm. Man kan ha mer eller mindre av programmerare. Ja. Och om man då ser någon annan som är bättre än en på någonting, så känner man sig mindre. Liksom. Ja. Men jag tror inte att det behöver vara så. Nej, jag menar, jag respekterar verkligen de som kan fokusera, men som få saker gjorda. Några av dem som vi har haft som gäster på programmet, som har liksom kommit på en idé och fullföljt idén och släppt det. Liksom så här, verkligen tagit det steget ut och brinner för den grejen. Mm. Att jag respekterar verkligen det. Och jag ska inte alls säga att de är liksom, bara för att de är fokuserade på just det och inte kan någonting om flera andra saker, så är de sämre på något sätt. Eller tvärtom, att jag försöker också liksom inte tänka att jag är sämre än dem för att jag inte åstadkommer det. För att det är inte en tävling. Nej, och det är ju så länge man inte hamnar i det här, oh shit, alla andra kan ju så sjukt mycket mer än vad jag kan. Så länge man inte hamnar i det, så är det ju att träffa folk som man känner kan väldigt mycket mer än själv om någonting. Det är ju bland det mest stimulerande som kan hända. När man kommer in i det med rätt tofa och säger, jaha, jäklar, så man kan göra så här. Ja. Och den här personen har gjort det här. Och wow. Och så får man liksom 1000 nya idéer om man inte börjar trycka ner sig själv och tänka att det där hade jag också kunnat om jag hade varit lika smart. Ja, precis. Och jag tror det är viktigt att liksom ta sig ur den fällan. Mm. Att när man pratar med någon som brinner för någonting och verkligen gå in för det 100% och kan allt om ett ämne, så liksom samla energi från det och väx. Liksom se det som, inte liksom att jag vill också vara det där, för det behöver inte liksom nödvändigtvis betyda. Nej. Man måste fokusera 100% på någonting. Nej. Men bara den här liksom energin och fokuset är liksom gör att man växer. Alltså bara ta del av det. Jag vet inte, nu blev det jätte så här. Ja, precis, du kan också. New age liksom. Inspirationscoach. Om man halkar in på den där dåliga sidan, då finns det finns ju alltid någon annan som man tror att man skulle vilja vara, men det vill man ju oftast inte egentligen. Ja, men liksom just det här att det som borde göra att man ska känna att liksom, wow, jag ska liksom få någonting gjort, gör att man känner liksom, det är ingen mening, jag kommer aldrig vara lika bra som den här personen. Nej. Och då, det är lätt att fastna i. Ja, det man får försöka hoppa utanför och se att man själv gör ju alltid massa saker som någon annan inte skulle göra också. Ja. Och sen är det ju också, jag menar, i slutändan, vad spelar det för roll? Nej, det också. Om den här andra personen är en bättre programmerare än mig, det är ju jättebra, det är bra för den personen. Ja. Jag menar, jag klarar mig jättebra på den nivå av programmerare som det är också. Så att, det, jag menar, alla behöver inte följa samma väg. Och det är som du säger, det är ju inspirerande att prata med någon som är en väldigt duktig. Mm. Men jag menar, jag skulle inte vilja byta plats med många av dem heller. Nej. Jag försöker komma på ett exempel, men ta John Carmack till exempel, som jag respekterar över alla andra liksom, som programmerare. Han är ju liksom grym på att programmera. Men jag skulle inte vilja vara John Carmack. Liksom. Jag tycker han är intressant, men John Carmack är John Carmack. Så jag tycker man kan hämta inspiration från någon och vad de gör utan att känna att man måste antingen liksom, jag kommer aldrig kunna vara en lika bra programmerare som dem, så det blir lika bra jag lägger ner. Eller säga att liksom, jag måste bli mer John Carmack än John Carmack. Ingen av dem liksom, det leder ingen bra stans.
Nej, nej precis. Det skrev ju Douglas Adams någon gång att han ville väldigt länge vara John Cleese. Men till slut så gick det upp för honom att det jobbet redan var upptaget. Det är så, alla har ju den där, eller nästan alla har ju någon sån grej. Ja, precis. Och det säger ju också någonting. Att gärna, ja, Douglas Adams och garanterat John Carmack har ju sina hjälp. Ja, men exakt. De känner att de inte liksom når. Exakt. Så det är nog något djupt mänskligt. Ja, men visst. Och Douglas Adams hade ju det där göra klart saker problemet i kubik också. Det finns ju också historier om det. När han var på semester någon gång inför en deadline så tog han gradvis över hela huset de hyrde från alla andra för att liksom ett rum går runt och oroa sig i, ett rum och vanka fram och tillbaka i, ett rum och inte skriva i. Så här, och då känner man, ja, men jag vill nog inte vara Douglas Adams heller. Jag skulle gärna skriva de grejerna, men jag vill nog inte vara honom. Jag vill nog vara jag istället. Ja, men det är ju som ett av mina favoritexempel på det är ju J.R.R. Tolkien. Mm. Som höll på hela sitt liv med att försöka bli färdig med sitt projekt som var liksom som inte var Sagan om ringen, som bara var ett sidospår, ja, eller The Hobbit, utan han hade ju liksom den riktiga boken som var den som han ville skriva, det var ju den han jobbade på, som han jobbade på hela sitt liv och sen inte blev färdig med, och sen har hans son ägnat hela sitt liv åt att gå igenom hans anteckningar och försöka lista ut liksom vad han var på väg, och liksom Det är ju helt underbart att liksom kunna gå in för någonting så. Ja, det, och jobba på det så fokuserat. Men samtidigt, jag skulle inte vilja sitta fast i ett projekt i hela mitt nej, liv. Nej, men det är så. Nej, är det ens eget projekt och man gör det på sitt sätt, då är det nog fantastiskt. Då, sådana människor kan jag beundra. Men om man skulle slänga in mig i deras projekt så skulle jag bli tokig istället. Det kan man ju vara ganska säker på. Ja, apropå projekt. Mm. De senaste dagarna så har jag hållit på att bygga ett nytt tak till en stuga. Oj, spännande. Så att det är ett totalt brott med programmering. Ja, känns det som en bra... Alltså det är lite fascinerande. Alltså det är ju kul att göra någonting med händerna. För det första så... Varken jag eller min pappa som jag bygger med vet vad vi gör. Vi bara liksom tittar på huset och säger jag undrar, om vi provar att lägga en bräda här och spika fast den, vad händer? Ja. Lite som programutveckling. Precis, lite grann som jag programmerar bygger jag hus. det har blivit ganska okej. Okay. Taket sitter på, förhoppningsvis sitter det fortfarande kvar. Jag har inte riktigt kollat på. Varför kolla för ofta liksom? Men det är ändå... Det känns som att det finns läxor att lära där också från programmering. Att man kan hämta inspiration från sånt som inte är programmering. Ja, men absolut. Och det är fullt möjligt att ha hjältar liksom i ett programmeringsperspektiv som inte är programmerare. Som till exempel Stephen King som vi pratade om innan, som är ett exempel på någon som är oerhört produktiv. Jag skulle inte vilja vara Stephen King heller, men det är också... Jag tycker det kan vara intressant att titta på hur de gör och hur de arbetar och kanske hämta några idéer ur det. Men jag försöker att inte känna den här stressen. Ja, men för egentligen är ju alltså skillnaden att man skriver kod istället för prosa är ju, det är ju bara en sidodetalj. Eller borde kunna vara i alla fall. Man borde kunna ha väldigt mycket samma tankesätt kring alltså allting. Det finns ju viss skillnad liksom om man gör... Den kod man skriver är för ett väldigt specifikt syfte. Jo. Eller liksom att ja, du har en väldigt klar spec av vad du ska göra och du bara skriver koden. Liksom, vi gör ett livsuppehållande system för TrueCruise. Ja. Det finns inget utrymme för kreativitet. Så. Men jag tror det är väldigt lite programmering som folk faktiskt gör som ryms i den mallen. Jag hoppas i alla fall att det är så. Jag menar, den programmering jag gör är absolut inte så. Jag får använda min kreativitet hela tiden. Ja, men det är samma här. Det är ju extremt lite som är så noggrant spesat på någon nivå överhuvudtaget. Det finns alltid massa utrymme att göra saker på sitt sätt och tänka ut sin egen lösning. Jag undrar förresten om man på något sätt skulle skala ta författarna i världen och alla programmerare i världen. Man undrar om det skrivs mest kod eller text per liksom arbetande grupp. Ja. Vilka som öser ur sig mest. Det är nog
objektorienterande för Java som vinner den tävlingen. Nej, nej, det är skillnad på om du gör det och om Eclipse gör det. Ja. Generera roman. Ja, det finns ju, jag menar, Donald Knut har ju literate programming, mm, där man skriver en novell samtidigt som man skriver sitt program. Det finns ju exempel på korspollinering. Mm. Det borde finnas fler. Man ska ju också kunna fråga sig, vem är den bättre författaren? J.K. Rowling eller Stephen King? Mm. Liksom, Stephen King producerar väldigt mycket böcker. J.K. Rowling har väl tjänat mest pengar av alla författare genom tiden. Ja, det är något sånt, va? Jag vet inte om det är en meningsfull fråga att fråga. Liksom. På samma sätt så borde det vara att när man känner att man måste jämföra sig med någon annan programmerare. Liksom, bara, men det leder ju ingenstans. Är det verkligen meningsfullt att ställa den frågan? Inspirera sig mycket mer intressant. Det är så mycket kul också att höra. Programmerare är ju så olika som personer. Där jag, det är alltid kul att man får höra liksom, intervjuer och olika slag och sådär. Hur folk är och vad de gör. Och någon sitter ute i en stuga i Minnesota och är någon slags konsult i något område som jag aldrig har hört någon jobba med innan. Och där, ja, och vilka folk är helt enkelt. Det är så mycket större skillnad än man kan tänka sig att det är någon ansiktslös massa 36-åringar som sitter i varsitt mörkt rum och kodar och dricker kaffe. Men det är ju lyckligtvis inte så. Och det är nog allting mycket bättre av. Mm. Nej, jag tror att det finns många väldigt bra programmerare också. Och väldigt inspirerande programmerare som skriver ganska lite kod jämfört med många andra. Jag tror inte att det är det som är det viktigaste, liksom, att producera en massa kod och producera en massa program. Nej, absolut inte. Men jag ska säga att jag fastnar väldigt lätt i det. Liksom, speciellt så här, att sitta och titta på GitHub så här grön plupp för dagen man har gjort en commit och säga att liksom, åh nej, den dagen hade jag en grå. Ja. Och så mår man dåligt. Liksom. Så jag har sån så här tendens att försöka så här, om jag går och tittar och så säger att liksom, dagen är grå och så bara, nej, jag måste göra någonting. Men det är lättare, man fastnar på de där. Det är fullständigt irrationellt. Det är, absolut. Jag känner själv att det är jättelöjligt. Ja. Men det är så, ja, så precis. Den dagen kanske man skrev alla de jättebra sakerna som man committade nästa dag. Gjorde allt grovjobbet, men det syns inte just då. Men det är lätt att fastna på de där yttre markeringarna för produktion. Mm, precis. Det är väl det som driver den till att göra klart något ibland också, kanske. Ja, alltså det finns ju något positivt i att göra saker färdiga också. Mm. Men jag tror att jag tror helt enkelt att det är lite överskattat också. Både och. Att ship it, liksom. Jag tror att det är lite missvisande. Det finns ett stort värde i att bara koda för sin egen skull. Ja, jo, men det gör det nog. Men, ja, i och för sig, det kan ju... Jag kan säga, ta en annan exempel. Casey Liss, som är med i ATP, som jag pratade om ett par gånger tidigare. Han skrev en showbot till deras program. Och open sourced den. Och han är en person som aldrig har sysslat med open source tidigare. Och aldrig liksom, har som ingen erfarenhet av det. Så det var hans första konfrontation med pull requests och patcher. Ja. Liksom. Och det var inte... För honom så var inte det 100% positivt. För att han kände plötsligt en press att han måste lägga tid på att maintaina sitt projekt. Som han inte hade känt annars. Att han, då hade han varit nöjd med att bara lägga upp det. Nej, det är sant. Det var klart. Men nu är det som att han har tagit på sig ett nytt jobb. Liksom. Okej, ja, nu måste jag stämpla in och så här, vrida på kugghjulen. Ja, det är sant. Det har inte slagit mig fastän jag faktiskt har upplevt det själv också med... Alltså de appar och sånt jag gjort. Även om det inte har varit öppen källkod så är det ju så fort man släpper ut någonting så att någon annan använder eller kommer med kommentarer så man känner ju ett ansvar och man tänker att men släpper ut det här så är det klart, det lägger man det bakom sig, men det gör man ju aldrig. Det finns ju alltid och saker man själv vill göra och så förstärks den där känslan av att man borde göra saker för att det är någon annan som har bett om samma sak eller sagt att den där grejen är ju jättedålig. Eller nu kommer en uppgradering av hela ramverket och om du inte uppdaterar din app så kommer den att se jättegammal ut. Ja, det är sant. För jag har ju också lätt att tänka att det tar mig framåt mycket att faktiskt skeppa någonting
Alltså oavsett vad skeppa nu betyder för den saken. Om det är att skriva en text så är det kanske att lägga ut den på min webbsida eller att den läggs ut någon annanstans eller att jag får ner några funderingar i ett mail till någon. Eller att det är någon slags litet program blir klart och släpp på GitHub eller uppladda till någon appbutik eller något. Alltså att jag tänker att jag får ut mycket av att ha gjort hela cykeln en gång till. Att ha tagit att en idé kommer till någon slags lossat upplevt färdig stadie. Men det är som du säger, det innebär ju att man får ju vara medveten om att man, om man lyckas skeppa någonting så får man ta på sig att det kommer in i efter skeppa stadiet. Så att man är liksom med på det också. Och det kanske inte alls det som är intressant för en att underhålla släppta saker. Men det märker man ju. Det är inte många som gillar att pyssla med det. Man vill ju prova andra saker. Det är därför det finns miljoner repon som har släppts för fem år sedan och har två commits efter det. Ja. Varav en är en uppdatering av README-MD. Ja, alltså ja, det där är ju en debatt som jag också tycker är lite så här tråkig. Eller, ja, det tyder ju på, ja, just det här chipet, att tiden tror jag kan leda till att man ser på saker på ett lite konstigt sätt. Som jag har hört flera gånger folk säga att liksom, GitHub är så här 90% övergivna projekt och vi måste göra någonting åt att folk bara sitter och pillar på sina hörn och inte hjälps åt. Det är ju inte... Men det är liksom ett snedtänk. Absolut. För jag menar, varför ska alla andra jobba för dig? Vem är det som har sagt att någons hobbyprojekt ska vara någonting som måste göra nytta för dig? Nej, var du för rätt att sätta krav på något som andra till och med har tagit sig tiden att lägga ut så att du kan titta på det? Ja, nej, precis. Det är bara att vara glad. Det är som att folk skriver texter och laddar upp på nätet istället för att lägga i en skrivbordslåda. Det är helt fantastiskt att det finns där. Alla har redan vunnit. om du sen ser och har någon nytta av det så då har man ju vunnit 10 gånger mer. Men om du sätter och gnäller över att de inte har släppt några uppdateringar efter det, får du väl skylla dig själv lite grann. Ja, alltså jag har blivit så att jag är lite mot kommentarer på internet. Ja, men det är lätt att hamna. För att det är så ofta som jag ser liksom någon som lägger upp något som de har gjort som är liksom en personlig vinst för dem att de har gjort någonting. Och så dyker upp folk som bara skiter på det för att det är liksom, ja, det finns redan någon annan som har gjort något som liknar det eller vad det kan vara. Liksom. Och det är så meningslöst. Men det är ju det. Jag skulle bara vilja kunna stänga av den kommentaren. Bara säga att, nej, stänga av kommentarer på internet. Ja. Precis. Jag tänker vad skönt det hade blivit. Lugn och ro. Folk klarar ju av att höra av sig i alla fall om de har något vettigt att säga. Och det finns det ju folk som har. Ja. Men det är tråkigt att alla andra som bara slänger ur sig något spontant negativt. De får ju överhanden i mängden oväsen. Ja, precis. Det borde finnas det här internetfiltret att liksom klippig dyker upp på skärmen och säger jag ser att du försöker skriva en negativ kommentar. De kan fixa något sånt till den här kinesiska brandväggen. Det är världens mest positiva land. Alla negativa kommentarer bara försvinner ut i tomma intet. Kan skapa en del jobb där också. Mm. Konstruktiva kommentarsfiltret. Ja, påtvingad optimism. Jag tror att vi löser alla problem här, eller? Det vill jag med. En slutlig vad heter det? Newspeak, va? Ja, precis. Vi kan inte säga något negativt. Allt bara löser sig, det är fantastiskt. Tänk så bra att de frågade oss om det här så att vi kunde fixa det åt dem. Men det som egentligen är det som jag egentligen vill åt nu när jag tänker på det med att skeppa något eller släppa något, det är nog att så ofta som möjligt få till det här stadiet att putsa något lite grann. Att paketera något för skeppning. Och liksom kunna gå vidare också. Mm. Att kunna säga att ja, nu är jag klar med det. Ja. Nu kan jag göra något annat. Ja, men exakt. Att det var men det är ju en helt personlig grej. Alltså, det, är det, ju. Det har ju ingenting med andra att göra. Nej, faktiskt inte. Det är lite det jag menar. Att liksom, det är totalt meningslöst. Jag menar, det är ju kul om någon annan läser det och uppskattar det. Men det här att någon skulle liksom läsa det och få för sig att de har någon slags
rätt att tala om för dig vad du har gjort fel. Nej, det är ju meningslöst. Samtidigt är det ändå lite betydelsefullt ändå att ha släppt det så tillvida att det finns att någon annan kan hitta det. För då har man lagt... Absolut. Alltså jag har liksom nästan 100 projekt på GitHub. Mm. Jag tycker också om det här att liksom lägga ut. Så att, för jag menar, jag tycker om att gå och titta på det andra har gjort. Men jag menar, man ska ju vara medveten om att det andra har gjort är någonting som andra har gjort. Det är ju inte någonting som jag har någon äganderätt. Nej, eller någon rätt att racka ner på. Jag har rätt att göra en bättre. Det är så. Och jag är inte emot kommentarer generellt. Alltså liksom, i en idealvärld så skulle ju kommentarer vara bra. Mm. Jag menar, jag blir glad om jag får en pull request där någon säger att liksom, jag hittade ett fel och jag har fixat till det. Det är ju jättekul. Eller liksom bara att jag hittade ett misstag. Mm. Det är ju bara bra. Det är på något sätt, det har ju någon koppling med det här att liksom, det finns bättre och sämre programmerare. Liksom, det finns ett rätt sätt att göra saker på. Alltså, allt det där är ju sånt som jag inte... Det är den mörka sidan. Mm. På tal om pull requests kanske vi ska passa på att säga det här avsnittet. Vi fick ju vår första pull request på vår webbsida. Ja, nu har vi fått två till och med. Ja, var det första en pull request också? Det var väl en issue, va? Ja, i och för sig. Vi kan ju säga att vi har ju vi har ju två repon för kodsnack.se. Ett som bara heter site och ett som heter kodsnack.github.io, va? Ja, precis. Och, det är ju så GitHub fungerar med så här user pages, att man har ett repo som är själva HTML:en, som är kodsnack.github.io, och det är den faktiska HTML:en som man ser om man går till kodsnack.se. Mm. Men det genereras ju från markdown-filer som vi har i repot site. Just det, så det betyder att om man vill komma med pull requests som fixar saker så får man hemskt gärna göra dem till site. För att då vi kan få med det på ett bra sätt nästa gång vi genererar om sidan. Precis. Och anledningen att vi vill att folk gör ändringar på site är ju för att det, jag menar, det går ju bra om man har en ändring som vi kan se hur det är gjort, att vi skulle kunna göra samma ändring på site själva, men det är ju kul att ha rätt namn på ändringen, ja, exakt. Att det syns att det här är den person som faktiskt har hittat felet. Ja, visst. Gör gärna pull requesten på site repositoriet, men vi uppskattar naturligtvis pull requests i allmänhet. Men jag menar, jag tycker också, precis, folk ska vara medvetna om att vi gör ju det här på vår fritid, så att om någon gör en pull request och vi inte tittar på den på några timmar, så är inte det en liksom personlig nej. Liksom, det är inte så att vi hatar er. Nej, tvärtom. Vi har mycket annat. Vi har stugbyggen och flyttar och annat sånt. Ja, exakt. Sånt tar tid. Ja. Men det är jättekul. Ja. Jag skulle kunna... Nu under tiden som jag har byggt stuga så har jag också tittat på Minecraft. Samtidigt? Jag fick för mig att liksom, jag ska göra spel igen. Mm. Och jag har spelat ganska mycket Minecraft på senaste tiden. Så jag tänkte att jag ska göra någonting som implementerar typ landskapsgenerering som i Minecraft. Mm. Och nu är det så att jag inte håller på med OpenGL eller 3D på jättelänge. Mm. Så att, det första var jag att lära mig hur OpenGL fungerar nu för tiden. Och det har förändrats en hel del sen jag höll på med till det bättre, eller? Jag vet inte om jag tycker det faktiskt. Det som har hänt är att man har tagit bort det som kallas immediate mode som OpenGL fungerade för. Och immediate mode fungerar på så sätt att man, när man ville rita en triangel så sa man till OpenGL: börja rita en triangel, här är en pixel, eller en vertex. Här är nästa vertex och här är den sista vertexen. Och nu är det klart. Mm. Och då visade OpenGL upp triangeln. Och det är ju jättebra. Det är ett jättefint sätt att liksom lära sig att börja på. Det bekymret som man har haft med det här är att det motsvarar inte alls hur grafikkortet fungerar. När man kör instruktioner så körs ju de på CPUn. Så att när jag säger liksom, börja rita triangeln, här är en vertex och så vidare. Så utförs ju det på CPUn. Men det som faktiskt ritar grafiken är ju GPUn. Alltså processorn som sitter på grafikkortet. Så att bakom scenerna så måste OpenGL då översätta
de här sakerna som jag säger till CPUn till data som den skickar till GPUn och som GPUn stoppar in i en pipeline med annan data som den ska göra, och så förr eller senare så kommer den komma till det och säga okej, okay, jag ritar en triangel. Mm. Det man vill ha är mer kontroll över GPUn, mer närhet till GPUn. Så att på något konstigt sätt så har liksom OpenGL gått baklänges. OpenGL för några år sedan var ett fint så här, högnivåspråk. Mm. Där man beskrev 3D liksom på ett uttrycksfullt sätt. Man säger liksom, här är lite färg, här är en normal, här är några vertexar ritade. Som det är nu så är det i princip att man programmerar GPUn direkt. Att man säger liksom, här är lite data. Ladda upp det till minnet på GPUn, tack. Och så sen lite senare så säger jag, den där datan som jag laddade upp för ett tag sedan, det vill jag rita med, och det var säkert trianglar. Och det är faktiskt så att det är inte ens så man gör, utan man säger egentligen, den här datan som jag ritar med, rita den, och här är programmet som du ska använda för att rita den. Och så skickar man ett program till GPUn, och så kör man det programmet. Lite lägre nivå på allt uppe på något. Ja, precis. På alla så det blir ett annat sätt att göra saker på. Men det roliga är att man har mycket mer kontroll, så som det var förut så var man bunden i vad som kallas fixed function pipeline, alltså fixerade funktioner i en pipeline. Så att det, först körs den här funktionen, sen görs det här. Så att när man ritar en 3D-scen så har man ju oftast en modell definierad i en lokal rymd för den modellen. Så att om jag har ett rymdskepp så är vertexerna, alltså punkterna i den modellen, definierade i en rymd centrerad kring det rymdskeppet. Ja, just det. Och så sen har man flera av sig, två rymdskepp så är de beskrivna i varsin rymd. Och så sen har jag liksom en allmän värld med koordinater, och så säger jag att det här rymdskeppet befinner sig strax till vänster om nollpunkten. Och det andra rymdskeppet befinner sig strax till höger om nollpunkten. Och när man skickar den här datan till GPUn så skickar man även med information om hur den ska översätta det här till punkter på skärmen. Så att egentligen det är liksom en kedja av matematiska beräkningar för att omvandla de här lokala rymderna, objekten i liksom olika rymder, till punkter på skärmen. Att den här punkten befinner sig här på skärmen. Mm. Allt det där är nu saker som man kan kontrollera. Det betyder också att man måste ha koll på hur allt det här fungerar. Så att för att liksom kunna göra någonting överhuvudtaget i OpenGL så måste man förstå liksom matrismultiplikation. Man måste förstå det i minsta detalj. Har man några som helst svårt med att förstå högerhand eller vänsterhand eller rymder och så vidare, då kommer man få jättestora problem. Så OpenGL är mycket svårare nu än det var? Ja, absolut. Alltså det är mycket svårare att lära sig. Jag skulle säga att det måste vara jättesvårt som nybörjare nu och försöka lära sig 3D-programmering. Jag skulle tro att det de flesta gör är att bara copy-pasta saker och så fungerar det, och så tycker man liksom, nu vet jag hur man gör, men har ingen aning om hur det egentligen fungerar och hamnar i en massa problem. Så att, jag tror inte det är helt positivt. Det är lite synd. Men jag tror att på många sätt är det fel väg att gå. Liksom, man hade kunnat behålla den här högnivåbilden av hur det fungerar och ändå få till kraften, liksom kunna utnyttja kraften i... Men det kanske finns. Det kommer väl lite vettiga bibliotek däremellan som abstraherar det, eller? Alltså, det som har hänt är ju att alla använder Unity. Ja. I princip. Det är Unreal Engine och Unity. Ja, just det. Det är det som gäller. För att det är för mycket jobb att försöka göra det själv. Och jag menar speciellt om... Och ja, det ser man ju också. Nu har ju Apple släppt Metal då, som är ännu lägre nivå. Så att man går ännu är det lägre nivå än OpenGL alltså? Ja, alltså där handlar det om att liksom programmera grafikkortet direkt. Och det handlar om att programmera Apples grafikkort direkt. Det fungerar inte överhuvudtaget på någon annans. För att det är väldigt specifikt. Det är i princip som att skriva... inte skriva assembler, utan att skriva bitkod för... X, liksom inte x86 utan för Pentium revision 4. Att det är oerhört specifikt. Och det finns ju ingen förväntning. Jag menar, jag tror inte att Apple förväntar sig att särskilt många iOS-utvecklare kommer skriva det här direkt. Utan det de kommer göra är att gå till en mellanhand som gör en 3D-motor som kan använda. Unreal-motorn igen. Ja, precis. Så att jag vet inte om jag tycker det är positivt. Det är lite att gå åt fel håll. Ja, det är
märklig. Ja, man förstår var det kommer ifrån, men det är ändå lustigt att en sån utveckling kan, att den kan lyckas överleva, eller man ska säga, att folk tar sig tiden och drar nytta av det. Mm. Man, för det kommer ihåg när, det var när PlayStation 2 kom, som vad jag förstod, Sony i princip inte släppte några förenklande bibliotek alls. Utan alla fick skriva direkt mot metallen direkt. Och den metallen var ju helt annorlunda mot alla konsoler och hem-PC som fanns då. Så att alla fick ju hålla på och återupptäcka hur man gjorde saker. Det var ju i princip lite grann samma sak med PlayStation 3. Ja, det var det, va? Där liksom originalplanen var att säga att ja, här har ni 20 processorer som fungerar på ett helt annat sätt än vad ni var. Ja. Lycka till. Ja. De insåg ju sen att det här kommer inte fungera, så att vi måste slänga in en vanlig processor också som hanterar out-of-order execution och faktiskt ha minne och sånt. Men det var ju ändå så att det var ingen som visste riktigt hur man skulle utnyttja de här Blade-processorerna. Nej, men du kommer ihåg också att när PS2 var ganska ny, så det var inte många spel som hade helskärms anti-alias på PS2 överhuvudtaget. Men det fanns ju några så här, Baldur's Gate hack and slash RPG-er, vad de nu hette. Och de kom ganska tidigt, de hade fullskärms anti-alias. Så då hade väl just den utvecklaren listat ut hur man gjorde det effektivt på PS2, och så körde de på det. Så fanns det ingen annan som hade det, för det fanns inget generellt som gjorde den grejen. Ja, det var ju en kul grej också med den eran. Och det var ju samma sak med PlayStation 3 också på sätt och vis, att liksom, för varje spel som släpptes så blev grafiken lite bättre, och det var som ett sätt att fejka att den här PC-utvecklingen, att liksom hårdvaran blev snabbare hela tiden. För att i takt med att folk lärde sig hur man skulle göra saker och hur man skulle liksom schedulera olika processorer för att få ut så mycket kraft som möjligt, så blev grafiken bättre och bättre. Ja, men det är en sån kul grej som man fick ut när man läste såna här postmortem som spel till PlayStation och PS2 och så. Man fick höra om tricken de lärde sig under tiden för att få ut så mycket som möjligt. Okej, vi har ett jättestort plattformsspel, en jättestor värld, och det här måste streama från en PlayStation 2 gånger hastighets CD, eller vad det nu är, DVD kanske, på sin höjd. Men så, ja, och så har vi jättelite minne samtidigt. Hur sjutton får ihop det här? Och så, ja, vi skrev det här programmet som strömmar in data och sen räknade ut en så optimal layout som möjligt på skivan för att överhuvudtaget har en chans att hinna med. Ja. Men det kan jag tycka är lite tråkigt också med, alltså, spelutvecklingen på PC. Det känns som att där går utvecklingen så fort, allting blir så mycket kraftfullare, så att folk hinner ju aldrig ta till de där tricken. Nej, man kan vara lite latare. Ja, men jag menar, tar man en PC som hade samma hårdvara som den första Xboxen, så började ju nya spel hacka en kvart efter att de hade kommit ut, men Xbox-spelen blev ju snyggare för att folk lärde sig göra mer och mer effektivare. Alltså, jag kan också sakna det där. Det var ju lite grann samma sak med C64 och Amiga. När det var i kubik. Allting handlade om att hitta alla de här häftiga tricken. Och liksom, hela demoscenen handlade ju om det. Och liksom komma på nya trick och göra häftig grafik med de begränsningar som fanns. Har du sett den där presentationen om C64 på 64 minuter? Nej. Den finns på YouTube någonstans. Den är jättebra. Jag tror att den är knappt 64 minuter, och så har han 255 bilder såklart. Och så går han igenom, på något sätt lyckas han gå igenom C64 uppifrån och ner med ljud och grafik och bilder, och visa jättemånga av de där tricken som folk använde. Ja, så här mycket kan man ju rita upp och så här många färger, men om man är här ute i ramen så kan man ju göra det här tricket, för då kan man rita här ute i ramen och då får man tillgång till 8 sprites till som man kan ha bara där, och det, ja, det. Så gör det här och så är det, ja, det är häftigt. Man går igenom jättemycket jättehög takt och lyckas ändå få det att kännas liksom sammanhängande och begripligt också. Ja, det var en av de grejerna som jag inte förstod då, men som jag har lärt mig sen, är att det här, när man laddade spelen från kassett på 64 och skärmen blinkade och flimrade och hade sig. Det var för att man hade ju bara 64 kilobyte minne på C64. Man hade ju väldigt lite att använda. Men skärmbuffern är ju som en buffer med minne den också. Så att när man ändå inte använder den till något vettigt, då kan man ju använda den för att lagra annat. Ja, sånt är ju fantastiskt. Vi laddar in det i grafikminnet. Jag tror att jag har nämnt det här tidigare, men det här är ju, det finns en jättehärlig presentation av Guy Steel där han pratar om
hur det var att programmera hålkortsdatorer back in the day. Där man också hade otroligt begränsat utrymme. Och det man gjorde var att man utnyttjade instruktionsminnet som extra minne. Så att när jag hade läst liksom, de här första 100 instruktionerna, då kan jag ju utnyttja minnet som de tog upp till att lagra data. Så att man liksom skrev om programmet i takt med att det exekverades. Och, ja, helt fascinerande. Det är ju fantastiskt. Även utnyttja strängar. Liksom om jag har text som jag ska skriva ut. Om jag sparar texten på rätt sätt så kan jag liksom trycka in information, alltså instruktioner i texten. Så att jag kan exekvera E-et i Hello World och läsa det som en instruktion. Och då betyder det skriv ut. Så att liksom någonstans i koden så hoppar jag in i den strängen och exekverar tecken och hoppar ut igen. Alltså, helt fascinerande. Ja, det är helt otroligt. Det är som Matrix. Man ser att allting bara löser upp sig i gröna tecken som virvlar på skärmen. Ja, precis. Mind blown. Ja, sånt kan man känna att det har nog försvunnit lite grann nu med tiden. Ja. Men jag lyckades faktiskt få ordning på 3D. Så du har en värld? Få till den. Ja, alltså jag har en, jag kan springa runt och hoppa och titta på block. Ja, det är som färdigt. Men det är ju väldigt mycket. Jag insåg ju sen eftersom att det här är ju väldigt mycket att göra. Jag kan tro det. Och det är lätt att fastna i vilken del av det här som helst. Ja, visst. Och det är också så att liksom, att göra ett spel, det är väldigt mycket tråkigt gojs, som är sånt som jag höll på med förut, som är så här, ladda filer och hantera debuggen. Liksom, när saker går fel så vill man kunna skriva ut vettig information. Och det är en massa tråkigt, som till exempel om jag håller på att editera en textur så vill jag kunna, det är ju skönt om man kan liksom editera texturen och spara om den och så kan jag ha spelet igång och se ändringen direkt. Och allt sånt där är så himla lätt att fastna i. Och det är ju sånt som jag alltid har fastnat i också. Att jag har ju liksom aldrig fått några spel klara på egen hand. För att jag sitter bara och liksom gör spelmotor. Okay. Borde använda lite fler färdiga verktyg. Ja, fast det är det. Jag tycker det är kul. Ja, det var lite det som jag pratade om tidigare också. Liksom att jag försöker liksom inte känna den här stressen. Ja, liksom, men det är det. Men det är en sån grej. Så man måste bli medveten om vilka grejer det är man gör. För att man tycker det är kul. Och vilka som man eventuellt gör för att man bara fastnar i det på reflex. Om man nu har några sådana. Ja, så jag menar, det jag har gjort nu är ju liksom att jag har återbekantat mig med OpenGL. Och lärt mig det igen. Och det har varit jätteroligt. Och så har jag lärt mig en massa om hur man genererar tredimensionella landskap. Så här blocklandskap. Det kan ju bara komma till nytta. Jag kan säga att det är Perlin Noise eller Simplex Noise. Okay. Det är verktyg. Det är the shit. Noise är alltså en funktion som tar ett eller flera inputs som är liksom tal och ger ut ett till synes slumpmässigt tal till svar, men som relaterar till det här som man gav. Så till exempel, det vanliga är att man vill göra en höjdkarta, så att man har en funktion som tar två inputs, x och y, och ger som svar z. Och den enklaste liksom noise-funktionen, det är ju den som genererar ett slumptal, att den totalt ignorerar inputen eller använder den som seed i en slumpig talsgenerator eller vad som helst och returnerar ett slumptal. Just det, en annan, det var inte riktigt sant det jag sa, för en annan sak som man vill att en bra noise-funktion ska göra är att den ska alltid returnera samma output från samma input. Så att om jag ger den samma x och y igen så ska jag få samma svar. Det som är nackdelen med att bara returnera liksom ett helt slumpmässigt talsvar är att det blir inget fint landskap. Nej, som man kan gå över. Det är liksom, den höjden som jag har på ett ställe relaterar inte till höjden strax in. Nej, precis. Så de kan vara liksom helt olika. Så det man vill ha är ju en funktion som på något sätt går mjukt från ett tal till ett annat, men där talen kan vara, eller liksom höjderna kan vara. Ja, lite mjuka övergångar. Sådär. Så att, och det är där Simplex Noise kommer in. Men egentligen, alltså enkelt talat, så det den gör är att den kör blur på den här första. Ja, men det behöver inte vara svårare. Men det gör det på smart sätt så att man kan komma undan med väldigt lite mat. Ja, det är skönt. Ja, det är riktigt kul. Ja. Alltså. Ska man bara kunna förstöra världen också?
Ja, precis. Det blir ju nästa. Eller ja, det man väl sen är liksom, när man vill ha ett landskap som där man får olika höjdvärden. Mm. Det man upptäcker ganska snabbt är att man har inga raviner eller så här, grottor eller sådana grejer. Så att det man egentligen gör då är att kombinera det med nya noise-tal. Så att om man säger att det här värdet som vi får ut, alltså vi skickar in x och y och får ut höjd. Om vi istället har en funktion där vi skickar in några tal och får ut en densitet. Mm. Och säger att om densiteten är under ett visst värde, vi kan säga, ofta så svaret man får är mellan minus 1 och 1. Mm. Så vi kan säga om densiteten är under 0, då är det luft i det blocket som vi genererar. Men om det är över så blir det sten eller vad man nu säger. Så då kan man ju plötsligt göra grottor och allt möjligt sånt. Och det är precis så Minecraft funkar. Med liksom en massa extra trick. Och så sen gör man då ytterligare pass där man byter ut liksom de här solida blocken. Beroende på vilken höjd det är så byter man ut mot annat. Och man lägger in guld och så vidare. Så att det är en massa sådana trick också. Men liksom tricket som Minecraft har det här är att man kan liksom springa hur långt som helst och det tar aldrig slut. Det är just det att så länge vi är i samma värden så får vi ut samma svar. Och det är liksom genomgående för alla funktioner. Så att vi kan liksom generera värden eftersom att vi upptäcker den. Ja, det är fint. Nu när vi måste se den här biten, då kan vi titta vad är egentligen höjden för de här x och y-kanalerna. Ja, och sen finns den där. Ja. Det är fint. Mm, det är kul. Och det är jag gillar såna här spel som fungerar på det sättet. Jag gillar också spel som Elite där man är ute i rymden och handlar med planeter och så vidare, som också är ett sånt procedurellt genererat universum som är oändligt stort. Så att det är kul, jag håller på att leka med såna idéer. Jag vill ha ett RTS där man kan härja runt och förstöra terräng och gräva och ha grottor och grejer. Ja, det låter mysigt. Ett genererat RTS, det finns inte så många sådana. Nej, jag undrar varför inte gör det. Det känns som det vore en stor vinst. Ja, det skulle ju vara kul att ha ett sånt spel. Ja. Man kan sitta och spela. Ja, jag tyckte det var fint. Strategi. Command & Conquer, Tiberian Sun, tror jag det var. Det hade ju lite milt förstörbart terräng. Mm. Och sen hade ju, alla enheterna var väl voxlar. Så volympixlar, så att de kunde åka överallt och sådär. Såg lite vettigare ut. Men det var ganska fint när man sköt med de stora artilleripjäserna så det gradvis blev kratrar som blev djupare och djupare och sådär. Det behövs mer sånt. Så en sak som jag har tänkt lite grann, det är, eller en idé som jag har haft, det är att Minecrafts, den här blockstrukturen som man har, där allting är ett en gånger en meters block, är ju väldigt begränsande på sätt och vis. Det är ju, man får ju en viss stil och det, liksom, det låser ju till vissa lösningar. Men det är också väldigt frigörande, för att det gör att man kan göra sådana här oändliga universum på ett sätt som är ganska unikt. Så att jag ser det lite grann som, det är liksom Lisps parenteser. Att när man ser parenteserna för första gången så ser det liksom, vad är det här? Ja. Det här är inte liksom, det sticker. Nej, det här är gammalt. Men det är väldigt, det är liksom just den här enkelheten, just den här där det ligger kraften. Uniforma strukturen är kraften som gör att man kan göra allt möjligt häftigt. Ja. Så att det är ganska kul, det är en ganska kul grej att leka med. Så. Mm. Jag har i alla fall börjat spela lite Brutal Legend. Det är mysigt. Men man får ställa ner detaljerna lite. Jag får det inte riktigt att gå mjukt på min Mac Mini. Okay. Jag tänkte att det är väl ganska gammalt. Ja, det kom ju till PC och Mac. Alltså 2013 eller något sånt där. Så att det kom väl 2010-ish till konsoler. Men det är ju inte purnytt, men det går att ösa på med effekter så att det bara tokhackar. Inga problem. Man känner att datorn inte hänger med riktigt. Jag skulle vilja kunna göra som på Amigan och starta om utan att få ner OS i bakgrunden och bara köra. Ja. Brutal Legend är ju ett exempel på raka motsatsen till procedurellt. Ja, det kan man lugnt säga. Liksom ultra, liksom, det är som en tavla. Det är varje pixel är handritad. Ja, det är fantastiskt. Så det är så klockrent gjort allting. Ja, jag älskar de här spelen. Ja. Jag har inte spelat Brutal Legend, men jag har ju spelat de gamla Full Throttle. Ja, Brutal Legend är en helt annan typ av spel. Fast det är lite samma. Vad heter det? Det är någonting... Nauts. Det är samma... Psychonauts. Tim Schafer. Ja, precis. Ja. Ja, man känner igen hans anda. Det gör man ju absolut.
spel. Det är bra grejer. Mm. Ja, det var dagens avsnitt av Kodsnack. Kom gärna till kodsnack.se och lyssna på gamla avsnitt. Eller prata med oss på info@kodsnack.se eller på IRC, Brädgård Kodsnack. Det är lite lugnt nu, alla har semester, men vi finns där. Ja. Och pratar. Ett tips för de som inte är vana vid IRC är att om man har en fråga som man vill ha svar på, till exempel, så för det första så är det bra att bara fråga frågan och inte fråga om man får fråga frågan. För att oftast så är det så att folk sitter på kanalen men inte tittar på den hela tiden. Det är också så att om man frågar en fråga så kan det vara värt att stanna kvar i några timmar så att någon har en chans att titta. Mm. För att jag har sett ett par gånger folk som har hoppat på kanalen och sagt, är det någon som kan någonting om det här? Och sen hoppat ur. Ja, visst. Ja, det kanske var någon som kunde något om det, men det var ingen som hann säga något. Nej, nej. Så, drive by IRC-ing. Men vi finns där, vi kodsnackare. Det är bara, man måste bara vänta. Precis, vi är inte så snabba, vi är lite mer entiska. Ja, precis. Vi är liksom gamla träd, vi måste få lite... Vi märker få händelser som är kortare än ett år. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.